Seminariet handlar ju om digitalt verktyg som låter vården och skolpersonalen bygga sin egen arbetsmiljö. Man skulle väl låta lite coolare på engelska som ni ser här. Virtual Collaborative Design Environment. Där vi kanske skulle få på svenska och kollaborativt. Att man jobbar kollaborativt tillsammans och tar fram hur ens framtida lokal ska se ut. Så det är inte knutet bara till vård och skola i det här fallet. Men det är att man egentligen får med sig kunskapen från användarna. Och lite som vi ser på den här bilden så kommer ju föredraget handla mycket om en process, metod, men även ett verktyg då, där vi använder VR och touchskärmar och olika medier. Men jag tänkte vi börja lite, varför ska vi göra detta då? Och här är väl den första frågan som ni kan ställa er själva då, eller fundera på. Vad är den största kostnaden kopplad till en byggnad? Jag har ju gett en liten hint här, men det finns ytterligare kostnader kopplade till detta då. Och som ni ser här så tror jag, hade jag ställt den här frågan till er så hade de flesta kommit med svaret på engelska är construction, det vill säga produktionen, att, eller förvaltningen, att den är den största kostnaden. Men egentligen då, ser vi till en helhet, så är det ju faktiskt lönerna som är kopplade till personalen som jobbar i lokalen på längre sikt. Och skapar vi då en byggnad som inte är funktionell och stödjer personalen i deras arbete, så är ju den egentligen den största kostnaden. Så det viktiga är ju här då, som vi ser det, är ju involveras slutanvändaren och brukaren mer under projekteringen och den här processen då, kravställningen av lokalen. Så att vi kan skapa en ändamålsenlig byggnad eller lokal som faktiskt stödjer personalen i dess arbete. Och hur ska vi göra detta då? Jag har gett lite hintar om det redan då. Men det är ju egentligen fånga krav och kunskap från verksamheten så att vi vet faktiskt hur vi ska utforma den här byggnaden. Och problemet kopplat till detta, det är ju oftast att det är kopplat till förståelse och kommunikation i processen. Hur kan vi få med oss verksamheten? Om vi ser på oftast verksamheten så har de oftast många olika bakgrunder, erfarenheter, utbildning, yrken. Där en sjuksköterska kanske har svårt att läsa en ritning eller tolka saker då, som vi ingenjörer eller arkitekter tycker är enklare. Då. Och dessutom så ska vi hela tiden skapa någon mental bild och förståelse för projektet. Och där har vi ett exempel här med den här ritningen. Då. Skulle jag ställa den här frågan till er då, att så skulle vi nog få ungefär lika många tolkningar av den här ritningen och hur den då skulle kunna se ut i verkligheten. Så jag tror detta är mycket det här som problemet är. Samtidigt då så är det ju brukarna oftast då med deras yrkeskunskap som har kunskapen hur funktionen fungerar. Och får vi inte med oss deras yrkeskunskap och erfarenheter, best practice, så kanske vi skapar fel i projektet då, som inte stödjer den här. Och då mynnar detta ut då i egentligen att vi måste bygga om senare eller att det blir sena ändringar i processen. Så det är ju vitalt att få med brukarnas yrkeskunskap och erfarenhet i denna process. Så om vi fortsätter lite på denna så är det ju just svårigheten att tolka, förstå ritningar och beskrivningar. Bara en sån grej som kvadratmeter, 63 kvadratmeter eller 82 kvadratmeter, vad motsvarar det i verkligheten? Jag som är skola på Chalmers och byggingenjör i botten där vi ritade radhus vet ju att ja, ett vardagsrum är ungefär 20 kvadratmeter, föräldrasovrum 12, litet sovrum 6.
Men just 63, 82, ja, men det kan vara svårt att föreställa sig hur stort det faktiskt är då. Så det blir ju misstolkning av ritningar och de här kvadratmeterytorna som gör att vi får en problematik när vi pratar dialog och pratar krav till lokalerna. Och då kan det vara hur stort ska det här vårdrummet eller skollokalen vara? Vad ska vi ha för krav? Hur ska det utformas för att egentligen stödja verksamheten på bästa sätt? Så tanken var egentligen från början med detta då, det var att vi skulle skapa en bättre dialog och en kreativ kunskapsöverföring från brukare i den här processen då. Och dessutom då skapa förhoppningsvis ändamålsenliga byggnader och lokaler som resultat från den här process och verktyg. Så om vi går över lite till verktyget då, så målet med verktyget eller processen är att använda olika medier för att förbättra förståelse, kommunikation, dialoger, förhandling mellan olika aktörer i processen. Det kan vara ju projektledare, arkitekt som förhandlar med kanske vårdpersonalen om olika designlösningar. Eller kan det ju kopplas till ekonomi. Men även få med sig erfarenheter, kunskapsspridning, kanske då best practice från verksamheten. Så det var det vi ville få ut, och där kan vi få mycket från visualiseringen. Men vi vill ju även uppmuntra en kreativ process där användarna löser utformningen tillsammans. Och därigenom minskar intressekonflikter. För att man då förstår varandra bättre och att man tar fram lösningen tillsammans. Och det var då vi kom in mer mot det här interaktiviteten då. Och inte statiska modeller kanske då. Där man presenterar ett resultat redan. Så tanken är att detta ska då ge bättre beslutsfattande och planering. Förhoppningsvis bättre framtida vårdmiljö och skolmiljö då, i detta fallet. Och som sagt, förhoppningsvis ändamålsenliga arbetsmiljö. Jag ska sätta igång en liten film. Vi såg att internet var lite dåligt här, så den hackade lite. Men det var den filmen som låg uppe på CMVs hemsida, så ni kan gå tillbaka och titta där. Och jag skulle vilja tacka just i koppling till den här filmen och workshopen, lokalförvaltningen då, Mikael och Håkan som egentligen tog fram den här filmen. Men alltså ni kommer märka senare att när jag och Mikael tar fram filmen så är något så professionellt gjorda. Så detta är ju egentligen filmen från en av workshopparna vi hade med grundskoleförvaltningen och lokalförvaltningen där vi tittade på nya skolmiljöer. Här ser vi lite användargränssnittet där vi har möbler på ena sidan och sen har vi en BIM-modell vi kan dra ut möblerna till. Vi kan få en representation i 3D på rektor och vi kan uppleva den planerade miljön då i VR för att få skala 1:1. Och sen ser man vad den i VR ser där. Så tanken som jag nämnde egentligen i introduktionen där, det är ju att man ska stå runt det här bordet interaktivt, skapa lösningar tillsammans interaktivt och lyssna och dela kunskap. Och det var ju det de gjorde under den här workshopen där lärare från olika delar i stan samlades i den här workshopen för att titta på en ny tänkt NO-sal i det här fallet. Sen senare hade vi workshoppar som även tittade på Science Lab när man egentligen slog ner väggarna och man såg möjliggjorde lite mer nytt tänkande kring undervisning där man hade kanske lite mer aktiviteter. Men som sagt, filmen finns där på CMBs inbjudning där, så om ni vill titta mer än. Och egentligen en kort summering, det var ju att vi använde då ett pekbord eller pekskärm där vi interaktivt byggde miljön. Vi hade en 3D-vy som visade via en projektor.
Och sen 3D-glasögon. Så det här, den här bilden är tagen från en av våra workshoppar kopplat till vård, där vi skulle göra en operationsrum som jag kommer till senare. Sen är allt det här sammansatt via en databas, så ändrar man i något av medierna, exempelvis flyttar jag möbler i VR eller på bordet, så uppdateras det på alla andra medier eller ställen då. Så det blir att man interaktivt kan kollaborativt jobba tillsammans. Om vi går ner och tittar lite på vad tankarna var egentligen med systemet och varför vi använder de här olika teknikerna, så såg vi ju pekskärmen som jag sa då, som ett användargränssnitt där man samlas runt bordet och delar kunskap, och att det är ett enkelt interaktivt gränssnitt som stödjer användaren. Tror jag till och med jag kan sätta igång en film här som visar detta. Och lösningen, det är ju att vi vill ju att de ska lösa problemet och att det växer fram lösningen. Och att därigenom underlätta kommunikation och dialog och förhandling. För oftast har man ju olika förslag på den perfekta, i det här fallet i det här en operationsrum som vi ser här. Men det kan vara en perfekt skollokal. Och då kanske man har olika best practice, hur man jobbar och vad man tycker är bäst, och då har man möjligheten att dela den kunskapen kring det här. Så det som kom fram är egentligen det är att vi vill uppmuntra kreativitet och att användarna ska lösa utformningen tillsammans och därigenom också minska intressekonflikter i slutändan. Ska vi se. Hopps, där hoppar vi två. Och där såg ni att vi hade en annan film. Och så ska vi pausa ljudet. Så den här visar ju då hur det ser ut då med den här 3D-vyn som ni såg tidigare. Och att den då ger en bättre förståelse i 3D. Där skärmen egentligen, touchskärmen, är ju mer ett interaktivt verktyg. Medan i det här fallet så kan vi få en bättre förståelse för rummet kanske då, och i det här fallet så har vi bågar i taket som är svåra att se i höjdled i en operationssal. Liknande fenomen såg vi ju även när vi planerar skolor, och då kan det ju vara skärmar, tavlor, hur är siktlinjer, får den typen av förståelse då av rummet. Och sen VR-glasögonen egentligen, att tanken var att de här skulle skapa en upplevelse i skala 1-1, och att man faktiskt kan gå omkring och testa sin miljö virtuellt då. Så man kan ta tag i möbler, flytta möbler och finjustera placeringen i kommunikation med de som står runt bordet då. Och i det här fallet så kan man faktiskt få en bättre upplevelse och testa hur blir den framtida arbetsmiljön. Så man kan säga slutsatsen för detta är ju egentligen då att de här tre olika medierna kompletterar varandra då med olika saker som ni inser då. Så plockar vi bort ett av dem, så kanske det kommer göra att det kommer bli problematiskt att nå målet då. Vi ser ju att som sagt, de här kompletterar varandra och ger ett bättre resultat i processen. Och det är ju alltså dialogprocessen och erfarenhetsöverföringen som kanske är främst då runt skärmen, och att man skapar en förståelse i VR. Sen i denna studien också så ville vi även titta och utvärdera systemen i fallstudier. Och det har ni ju sett några bilder från redan då. Och då är frågan, när och var och hur ska den här typen av metod användas? Det är väl ganska känt att möjligheten att påverka projektet minskar ju med tiden. Så ju längre in vi kommer i ett projekt, desto svårare är det att ändra. Och helst om det är stora ändringar vi ska göra i projekteringen eller designen då. Och även kostnaden då.
Så ska vi flytta väggar eller ändra storlek på rum väldigt sent i produktionen så kan det vara väldigt kostsamt. Medan gör vi det väldigt tidigt i förstudien eller behovsanalysen så kostar det ju inte lika mycket. Så om vi mappar detta lite mot de case som jag har tittat på. Vi har haft 5 olika workshop i vårdmiljöer som är med i den här studien då. Eller rapporten som finns då på CMB. Där vi har dels i början av processen, där ser ni hur kan framtidens operationssal utformas. Där vi hade egentligen 2 workshoppar. Och där tog vi ner, där fanns inga väggar eller randvillkor egentligen i första workshopen. Utan då jobbade de kring operationsbordet och satte väggarna efteråt. Och i den andra workshopen så gjorde vi tvärtom då, vi började med ett visst kvadratmeter. Men sen i mitten där så ser ni utformning av ny robotoperationssal. Den kommer vi titta lite närmare på. Och den var kopplat till ett verkligt projekt på Östra bland annat. Då. Och den låg väl någonstans där den är kopplad. Och sen hade vi 2, eller en annan workshop där vi var ute på en befintlig vårdavdelning för att titta på deras kanske framtida behov eller om de kan ändra någonting i den befintliga miljön. När det gäller skolmiljöer så hade vi följande. Jag hade lite vision där tillsammans med lokalförvaltningen och grundskolförvaltningen. Här. Hur ska vi utforma framtidens undervisningslokal? Och sen hade vi ett projekt som vi följde då, som var i senare skede mellan bygghandling, produktion, nästan produktion där. Där vi tittade på inredning och utformning av den nya skolan då, med brukarna. Så vi kommer fokusera lite på den här operationssalen där det är ganska rolig data. Och vi kommer titta lite mer senare på även på skolorna. Om vi börjar med operationssalen då, på Östra. Så var utgångspunkten till den här. Projektet hade fastnat lite. Det var en stor diskussion mellan verksamheten, det vill säga vårdpersonalen, operationssköterskorna. Och projektet över hur stor ska den här operationssalen vara. Går man till rekommendationerna så säger den ju ungefär 60 kvadratmeter. Men är det optimalt? Och det är ju en robotkirurgisal här. Är detta rätt eller fel? Så vi gjorde den här workshopen. Och själva workshopen var utformad så här. Vi hade 2 alternativ där, som ni ser. En 63 kvadraters sal, då, som är till den vänstra här i det här fallet. Och sen hade vi en större sal på 82 då. Enligt programmet som gällde för den här sjukhuset eller lokalerna så var det ju det som fanns var 63 kvadratmeter och det var ju det vårdpersonalen egentligen frågasatte om det var för litet. Så det som hände under processen, det var, ska jag ta fram en penna här, det var att vi började med den här delen av byggnaden. Och eller den här operationssalen som var 63 kvadratmeter och där de egentligen fick dra in de medicinska utrustning de behövde för att utföra. Och det som kom fram under workshopen det var att mycket handlar om flöden, logistik under operationen. Och sen har vi någonting som heter en C-båge här som flyttas och är väldigt stor. Så slutsatsen var att den här salen, den var för liten för just att det var mycket flöde och logistik under operationen. Och det var ju någonting som verksamheten egentligen fick arkitekten att förstå och få den kunskapen och insikten då. Så senare delen av workshopen så gick vi över till, ska vi se om jag kan måla här, till den här som var då 82 kvadratmeter. Det som visade sig här då, det var ju att mycket utrustning hamnade kring patienten, som ni ser i det här förslaget. Och man insåg då att
ja, men den här salen är ju för stor. Så det man började göra här då, det var att man började flytta väggar. Samtidigt som man flyttade väggar i, på skärmen här, touchskärmen, så fanns en i VR och upplevde det här på plats då och såg när är det tillräckligt. Och då fick de den rumsliga upplevelsen. Så de slutade ju med att de hamnade här ungefär, med den nya väggen. Så de minskade ner den då från 82 kvadratmeter till 71 kvadratmeter. Jag ser om jag kan sudda här bara. Problemet var ju bara då att tanken var ju med den här lösningen att det skulle vara två operationssal som var spegelvända och att man skulle ha ett uppdukningsrum i mitten som skulle hjälpa till att föda de här två operationsrummen. Problemet var då när man hamnade på 71 kvadratmeter så blev ju det här alternativet för stort jämfört med hela planlösningen och randvillkoren för övriga planeringen av byggnaden. Men då insåg en av sköterskorna, operationssköterskorna, att det här uppdukningsrummet kanske är lite stort och tilltaget. Så då börjar man under workshopen och undersöka möjligheten att egentligen flytta väggen här. Och man kom fram, det var samma här då. Då hade vi några sköterskor som stod inne i det här uppdukningsrummet och upplevde det VR. Samtidigt som man flyttade väggen då på skärmen. Och de kom fram då till att nej, men placera väggen här funkar. Och de jämförde egentligen med vad de hade idag storleksmässigt och att det antagligen skulle vara en fungerande lösning. När man gjorde detta då så lyckades man helt plötsligt då få till att den här lösningen med spegelvända operationssalar och uppdukningsrum skulle fungera på, den, på hela sjukhuset eller den lösningen som fanns på planlösningen genom att även minska en korridor längre bort. Så. Och denna workshopen tog 3-4 timmar. Och som sagt, innan detta så hade projektet legat ner i nästan 3-4 veckor. Och de enades egentligen om lösningen. Så därigenom kan man ju säga då från den här workshopen att detta är ett snabbare och effektivare process på det sättet. Och vad vi såg när vi analyserade videodata och liknande, det var ju att rollerna ändrades. Och den här bilden är ju från en av kamerorna filmar då. Och det blir ju nästan symboliskt då när vi ser att arkitekten sträcker över pennan till vårdpersonalen. Som då tar över och utformar sin lokal. Så man kan ju säga att vårdpersonalen blir ju lite arkitekt och där igenom mer aktiva och delaktiga processen. Och att erfarenhet och sakkunskap från verksamheten och vårdpersonalen kommer fram. Dessutom kopplat till detta, som jag redan nämnde då, så tryckte både projektledaren och arkitekten på att det här är ju en effektivare process om man jämför med den traditionella processen då. Där man oftast tar med sig statiska ritningar eller liknande till mötena. Man får feedback från vårdpersonalen, man åker hem, jobbar vidare med förslaget och kommer tillbaka någon vecka senare. Så det är oftast mycket långa cykler mellan feedback och de här designcyklerna. Vilket då förkortades genom att ha ett sånt här interaktivt verktyg. Något annat som kom fram, det var ju bättre engagemang, dialogen och workshopen. Stimulera erfarenhetsöverföring och sakkunskap, nämnde jag ju redan. Bättre förståelse för flöde, det var ju det som hände med den här 63-salen då. Där mycket handlar om flöden och logistik också under operationen. Och sen så uttryckte de att det var användarvänligt och kul. Och de tryckte på att
vi kanske till och med kan få med kirurger och läkare i den här processen. Så det var ju någonting vi testade senare också, där vi egentligen tog med oss den här utrustningen ut på sjukhuset på Östra och riggade upp i en av salarna där. Och där vi var där under 2 dagar och verksamheten kunde komma dit och tycka och tänka om sina befintliga lokaler då, och hur man möjligtvis kunde då utveckla dessa ur ett vårdperspektiv då. Så där finns ju en stor utvecklingspotential av processen och hur detta kan gå till i framtiden då. Men just tillgängligheten är ju intressant här då när vi gjorde den här studien. Och det vi kan säga där, det var ju att man kunde ju komma och gå under hela dagen. Men samtidigt, ett av problemen var ju att hur får man med sig kunskapen från tidigare användare som har lämnat förslag. Så det var ju någon som fick facilitera då den här workshopen och berätta. Om vi går tillbaka till processen igen där då. Var, när, hur då. Då gäller det att få med sig egentligen rätt kravställning tidigt, som ni förstår där. Och det var ett ganska bra exempel från den här robotsalen. Nu lyckades vi ju lösa detta då genom att minska ner uppdukningsrummet. Men hade vi inte gjort det då hade ju inte det här nya operationsrummet fått plats i den lösningen som fanns. Så egentligen kom det ju lite sent in. Så lite vad vi tror det är väl att de här dialogbaserade arbetsprocesserna bör komma in så tidigt som möjligt innan det blir för sent att ändra. Och att man kanske, ju längre in i processen man kommer, ju statiska blir modellen då, i alla fall väggar och den typen av problematik. Där det är svårt att ändra sånt på grund av att storlek på rummen medför ändringar i det stora hela på planlösningen. Jag tror Mikael nämnde förra presentationen lite om Östra och att de hade använt VR där då. Lite senare, precis innan de klubbade bygghandling. Och där gick man ju in mer på detaljer och hittade småfel. Det kunde vara hängare, frostat glas, den typen av problem. Men som vi ser kanske i framtiden att man jobbar mer med PTS, programteknisk standard, som är ramprogram för sjukhus kan man säga, där man har tagit fram ett antal typrum och riktlinjer kopplat till olika vårdmiljöer. Att man kanske kan jobba med det här verktyget just för att utforma då framtidens operationsrum och eller vårdlokaler, och att det kan användas i den processen så att man börjar rätt från början. Nu ska jag leta. Ta min lilla finger istället. Så. Så slutsatserna från den här vård är väl just som vi sa då, att effektivt kan bidra till att utveckla lösningen snabbare, färre konsulttimmar förhoppningsvis då, genom att det går snabbare med nya roller. Bidra till nya arbetssättsprocesser i den här. Och sen som jag sa då med PTS där, att förhoppningsvis kan man utgå från typrum och komponenter från PTS då, för att kanske få bättre styrning. Men även input till PTS så att det kan förbättras. Skolmiljöer. Det som var intressant med skolmiljöer som vi tyckte från början, det var ju att då hade vi gjort vår robotsal, operationssal, som kan ses som ganska komplex. Går det att överföra samma problematik till en skola som kanske inte ses lika komplext? Och svaret på den frågan är ju egentligen ja då. Där det handlar mycket om pedagogik egentligen, och
mycket tänka nytt och skapa nya förutsättningar kanske för lärare. Där man oftast jobbar ganska traditionellt. Så det här gjorde vi tillsammans med lokalförvaltningen och grundskoleförvaltningen i Göteborg. Och vi kunde hitta samma liknande effekter som för vårdmiljöer. Så jag tänker inte gå in på det. Men att det som kom fram, det var ju att det stimulerade kreativitet, erfarenhetsöverföring mellan lärare. Och som sagt, vi hade ju workshoppar där det kom lärare från olika delar i Göteborg som hade olika pedagogik, olika bakgrund, olika typer av elever och olika befintliga läromiljöer. Så där hade de en möjlighet att dela erfarenheter och ta fram egentligen lösningar då. Och tänka kanske lite utanför ramarna. Och det som kom fram på en av workshopparna, det var en av lärarna, han var inne i den här processen att ta fram sin framtida nya skola, lärarmiljö. Och han uttryckte just det, att det blir lätt att man i den kravställningen går till den platsen man är för tillfället och den befintliga lärarmiljön. Och att man inte tänker nytt, och, utan det blir mer att man fyller i Excel-arket efter vad man har idag. Medan efter den här workshopen så fick han nya idéer och egentligen ändrade sin kravställning och önskelista då till den nya byggnaden. Så den här första där, det här egentligen, det var ju tidigt skede. Det var ju här då. Hur framtidens miljö skulle se ut. Andra projektet vi gjorde, det var ju titta på Glöstorpsskolan då i Göteborg. Där man höll på att bygga egentligen, och bygghandlingar kom fram under processen. Mycket var redan beställt som prefabstomme och så det kom väldigt sent in i processen skulle man kunna säga. Och frågeställningen var, hur ska vi inreda lokalerna, skolsalarna? Får vi plats med 30 elever i de här? Vilken pedagogik och lärolösning får vi plats med eller kan vi göra av det här? Där är väl lite, här ser ni ju lite resultat från en av workshopparna. Från övre plan på skolan då, där de testade olika inredningar. Men lite det som kom fram, det var ju att, kommer jag inte ihåg exakt vilken utan det här, men de påvisade att hade vi flyttat någon vägg lite så hade vi kunnat skapa ett bättre grupprum eller en bättre läromiljö. Men det var för sent i processen de kom in för att det skulle bli en för stor förändring eller för stor kostnad och att det inte var möjligt att påverka lokalen på det sättet. Men att de från workshopen egentligen fick kunskapen, hur kan vi utveckla den här miljön eller utveckla skolan och inredningen i framtiden. Så lite slutsatsen är ju lite att efter systemhandlingar minskar ju kanske då friheten. Det är självklart beroende på vilken kontraktstyp. Men i det här fallet då så var ju prefab-bjälklag beställt. Så det var ju svårt att gå in och ändra i det som fanns. Rumsmöblering och detaljer. Så egentligen göra detta lite tidigare där man faktiskt har möjligheten att ändra. Och att vi då kanske skapar en mer dialogbaserad arbetsprocess tidigare med Vicob och att man senare går in mer statiskt, att lite som vi gjorde i det här fallet då, att vi kan inte flytta väggar när det är beställt. Det är möjligtvis att vi får räkna hem det med ett då, men det vill man ju helst undvika då. I samma projekt så hade ju även eleverna möjlighet att komma in och vi gjorde en workshop med dem.
Här har vi två olika förslag. Ni kan fundera vilken är elevernas och vilken är utvecklingsledarna från grundskoleförvaltningen. Jag tycker det känns som ganska lika lösningar till viss mån, men samtidigt skiljer de en del. Och jag kan ge resultatet då. Den övre utav här är elevernas lösning från den här workshopen. Så det var elevrådet, intendenten för skolan och rektorn som var här då, tillsammans med utvecklingsledaren för det här projektet och gjorde den här workshopen. Och det intressanta som kom upp under workshopen, det var ju att även eleverna tryckte på det här att och såg sina klasskamrater att ja, men vi har olika pedagogik. Vissa vill sitta själva och jobba, vissa vill jobba i grupp. Så att de tryckte på att man måste ha en skolmiljö som egentligen supportar olika personligheter och elever. Så då kommer vi fram till egentligen en summering här lite från resultatet från alla de här workshoparna. Och det var ju lite här vi började egentligen och våra mål också. Så den här metodiken och systemet egentligen skapar ju bättre förståelse då, som vi försökte skapa då genom de här visualiseringarna. Och att detta i sig då skapar bättre dialoger, kommunikation, erfarenhets- och kunskapsspridning. Och spridning av best practice. Hur jobbar jag? Hur jobbar du? Vad är det bästa lösningen för den här lokalen eller i det här sammanhanget? Och förhoppningsvis så att det ger bättre beslutsfattande och planering. Och att det uppmuntrar då kreativitet som jag sätter de här olika workshopparna. Och att användarna löser utformningen tillsammans. Vilket minskar då intressekonflikter i vissa känsliga projekt. Då. Exempelvis då den här operationssalen. Då. Så man kan ju egentligen dra slutsatsen att det är en effektivisering av utformningen av produktbestämningens processen som man kan se projekteringen som då. Och att verksamhetskraven formuleras tydligare och snabbare. Och att förhoppningsvis då att vi kan skapa bättre framtida vård och skolmiljöer eller lokaler då. Framtid. Hur kan då processen genomföras och organiseras? I det här arbetet så har vi självklart råkat ut för corona som alla andra. Tanken var bland annat att vi skulle följa ett skolprojekt, att vara med tidigt i processen för att sätta ramarna egentligen innan kravställningen med lokalerna, storlek och hur det skulle utformas. Men det sattes ju stopp i höstas då. Sen tror vi även på det här med scenariebaserat, att vi måste veta vad användarna ska göra och det är ju även kopplat till kanske processen att beroende på var vi sitter i processen så kan vi inte ge full frihet till allting utan att mycket de här workshopen har ju gått ut på att man har jobbat mot ett mål egentligen. Och sen då co-design eller vad vi ska kollaborativt design då med att man kopplar ihop även mot BIM-projekteringen då. Så från dialog till BIM-modell i ett flöde då. Sen har vi jobbat lite och det är fortfarande en käppesten. Hur kan vi dokumentera kunskapen och sånt som kommer fram under workshopparna? Nu har jag inte visat några filmer från det här, men det vi tog fram under den här processen det var att efter workshopen fick de summera sina tankar i en kort film på 1 till 2 minuter där vi filmade egentligen touchskärmen och att de då fick förklara hur de hade tänkt med allting. Så att någon som faktiskt tar över det här senare vet, aha, var det så? Vad är det därför mattan är där exempelvis? Det är för att vi ska ha samling på golvet. Och inte bara att det ligger en matta där. Exempelvis från skolmiljö då. Sen även
ser vi ju en integrering med och utveckling av ramprogram som en viktig grej som jag tryckte på där, att får vi hyfsat rätt från början och ha någonting att börja med. Vi ska ju inte uppfinna hjulet varje projekt. Utan att man utgår från typrum eller liknande och att man då jobbar därifrån, och att den erfarenhetsåterföringen och kunskapscykel, skapa en kunskapscykel från detta då ramprogrammen eller från och till PTS som används då i sjukvård. Och även mellan projekt då, att man faktiskt kan få ett lärande system. Sen om detta är machine learning eller AI eller rekommendationssystem, det är väl det vi får undersöka i framtiden. Sen tekniskt så håller vi på att ta fram då, det här systemet byggde på Unity, en game engine. Jag har insett det att den sätter ju mycket hinder, samtidigt som det är ganska snabbt att prototypa. Men så snabbt man ska växla upp och få användaren på flera projekt, eller att grundskoleförvaltningen ska kunna ha det själva och planera sina framtida skolor, så kräver det då att vi får gå ifrån Unity och istället skapa en enkel användning med BIM Explorer då, som har som annan plattform då i det här. Och att detta då ger möjligheten till att faktiskt visualisera fulla sjukhus som vi ser på bilden här då. Där vi egentligen, som Mikael pratade i förra seminariet, vi har ju då att vi kan vara flera stycken i VR-modellen samtidigt. Där han visade på projekteringsmöten på Kineum bland annat. Och vi har verktyg för interaktivt då i den här gruppen och egentligen göra sektionering på ett våningsplan på en viss höjd som vi ser här då. Och sen kan vi egentligen välja att hoppa in och planera vilket rum som helst i den här byggnaden då. Så att vi får ihop en process där vi egentligen kan koppla ihop IFC och BIM-modellerna med faktiska projekteringsmaterialet med processen. Och att vi inte bara, för som det var i Unity hade vi en begränsning med geometrin dessutom som vi slogs med mycket. Så att man inte blir åksjuk då. Vi måste, när vi är VR så måste man kunna generera tillräckligt med bilder så att man inte blir åksjuk. Så det var väl egentligen det jag ville säga. Frågor och samarbeten är vi efter bland annat. Vi har ett fortsättning på projektet här då. Så vi vill gärna ha FoU-projektpartners då. Och lite som vi ser det, som ni vet, så är det ju ni som har kunskapen och vi tar gärna fram tekniken och att vi tillsammans egentligen tar fram den lösningen som fungerar. Och att det är ju ni som har verksamheten och har workshoppar och casen som vi utvärderar de här grejerna som ni har sett i det här projektet då. Så vi håller på att bygga om plattformen nu då, och förhoppningsvis kan vi väl köra igång här nu under hösten då, med då corona har förhoppningsvis försvunnit. Så hör gärna av er om ni är intresserade. Skicka ett mejl till mig så kan vi, får ni gärna komma med som projektpartner, och så kan vi samarbeta i olika projekt. Och egentligen jobba med den här processmappningen och var, när och hur. Och hur kanske det passar in mot ert ändamål. Ja, då ska vi se hur det ser ut i frågelistan. Det var inte så många frågor än, men det brukar ramla in ibland när någon börjar våga fråga. Men jag tänkte först bara säga tack. Intressant att höra om det här projektet. Jag bara tänkte på, vem är det som
äger den här processen? Du pratar om att förvaltningen, eller vem initierar det här arbetet och vem äger verktyget sen om man ska jobba med det här? Ja, som det är på Chalmers och på alla svenska högskolor så är det ju de forskarna som tar fram verktyget som äger det. Men är men nyttjandet i den befintliga versionen används då liksom. Men är tanken liksom att det på sikt ska bli en produkt som går att köpa och använda i verksamheten, eller hur ser ni på lång sikt? Vi hoppas ju mest på att det kommer igång med användningen. Mm. Det är ju det vi brinner för. Och vi hade en dialog och satt upp ett system på grundskoleförvaltningen så att de skulle kunna använda det då. Så det var ju det som var målet liksom. Och sen kom ju corona då och satte stopp för det då. Så det är ju det vi kämpar för, att det faktiskt kom till användning. Mm. Vi hade en fråga här. Ja, det är intressant. Vem är det som förbereder respektive genomför en sån här workshop? Som det har varit så har det ju varit oss då på grund av det här, som vi sa, det här med Unity där då. Och där får man ju nästan, det är ungefär som att man bygger ett spel varje gång man ska göra någonting. Så det är det vi ska göra om nu i plattformen då, att man du bygger mer komponentbaserat och kanske katalogbaserat på datorn. Och att man drar ner sina möbler och komponenter i en viss katalog och sen dyker de upp på touchskärmen. Och sen tar man sin IFC-modell och laddar upp den kanske då från projekteringen. Och så drar man ett snitt och så bestämmer man vilken lokal man egentligen ska jobba med. Mm. Så Mikael, det är väl det som är visionen? Ja, göra det enklare så att inte vi behöver göra så mycket och förbereda egentligen. Nej. Jag tror att det har varit det är en målsättning att det blir enklare. Mm. Och, men det har funkat jättebra så som alltså i processen när vi har haft den här prototypen. Men vi har hela tiden varit tvungna att göra om den lite för varje case när vi flyttade över till skolmiljöer så fick vi liksom bygga om det. För då skulle vi inte ha kirurgirobotar i de miljöerna. Så göra det enklare faktiskt. Så jag tror bara man har det här komponentbiblioteket då. Skolmöbler eller vård. Nu har vi ganska mycket inom vård då, via PTS har ju ett BIM-bibliotek. Och sen om man återanvänder mycket. Så jag tror det är mycket det här komponentbaserade möblerna, att man faktiskt börjar lagra dem, spara dem på datorn egentligen. Och så är ju tanken då att de egentligen ska komma upp då på listan så de finns tillgängliga då. Så det är ju det visionen är då, att det är inte vi som ska jobba. Men sen under de här workshopparna som vi har haft så har vi ju exempelvis skolworkshopparna var ju tillsammans med lokalförvaltningen, Mikael här, och där hade vi en diskussion hur ska vi liksom, och vad vill vi vinna ut, vad ska vi ha för scenario för de olika workshopparna, och sen tog vi fram då lokalen, eller själva planlösningen för läromiljön som man skulle jobba med, och sen vilka möbler då. Så men förhoppningen är ju att det ska bli att man kan jobba själv med det. En fråga också. Vilken roll tror ni att arkitekten har i en dialogprocess som ni skisserar? Jag skulle se som facilitator. Men det var ju det vi såg på workshopen, eller workshopparna då egentligen. Jag tror inte man ska se, eller min syn är ju att jag menar, vi måste alla hjälpas åt för att få det bästa resultatet. Och alla har olika kunskap och bakgrund. Och arkitekten har ju mycket kunskap som inte vårdpersonalen är. Utan det är ju liksom ja, men guida, utvecklingsledare och den typen då. Som att man hjälps åt att lösa och hitta den bästa lösningen. Sen var det här en kommentar. Vill bara påpeka att dialogprocesser inte är något nytt. Brukardialog är en självklar bas i arkitektarbetet.
Men väldigt bra att det finns nya interaktiva verktyg som underlättar processen. Det var en kommentar. Ja, helt rätt. Sen har vi en fråga här. Är PTS en slags nationell standard? Ja, det kan man väl säga. Nu kommer inte ihåg hur många regioner som är med i PTS. Men jag skulle säga att de flesta regionerna är med i PTS just nu. Men standard är det inte, utan det är frivilligt för varje region att gå med. Mm. Sen det vi håller på med nu, det är att titta också i det här FOI-projektet. Det initiella här är att titta också på hur används den, var används den. Finns det olika dialekter i olika regioner? Det kan vara dialekter i olika projekt till och med, hur man anpassar den. Där vissa kanske inte använder den alls, men så det kommer vara en process. Mm. En fråga som är lite kopplad till också här. Hur standardiserade är möblerna i stort? Kan deltagarna designa möbler och inredning? Alltså inte bara använda de här färdiga modulerna. Det är väl tillbaka till den förra frågan egentligen. Det vi gjorde nu under de här workshopparna, så har ju egentligen grundskoleförvaltningen eller Västfastigheter och kommit med vilka möbler de vill ha med i de här workshopparna då. Och ofta så finns det ju, det finns något som heter BIM-objekt, där ligger en del, men även hittar vi mycket möbler på tillverkarens hemsidor som man då kan spara ner. Så tanken är ju, som vi sa då, det är ju att man sparar ner de här möblerna på datorn och att de sen dyker upp då på skärmen. Men det är ju nästa version då. Mm. Det är snabbt den sista här fråga som vi kanske hinner med. Några samarbeten inom den privata sektorn, exempelvis kring framtida arbetsplatser? Ja, vi gjorde ju faktiskt en liten workshop där med Skanska på Citygate bland annat då, där vi egentligen tog fram liknande komponenter mot Citygate, och då var det ju färdiga cellkontor kanske man kunde skissa på planlösningen, soffor, kontorsmiljöer och sånt. Så där finns ju också stora, det var därför jag började egentligen. Det här handlar ju inte om bara vårdlokaler eller skollokaler, skolmiljöer, utan det här är ju i allmänt liksom, hur kan man skapa den bästa arbetsmiljön och lokalen liksom, med hjälp av verksamhetsmiljöer och så. Ja, brukare egentligen, ja precis. Det är ju egentligen få med sig kunskapen från verksamheten. Och sen i vissa fall så kanske det är att man ska sälja eller få hyra ut sin fastighet, och då kan man ju använda det mer som marknadsföring kanske, och en process för marknadsföring. Det var frågorna så långt. Så att jag tänker vi rundar av här, och som sagt, har ni några övriga frågor eller tankar eller kommentarer så kontakta gärna Mattias här efteråt och diskutera mer. Och passa på att ladda hem den här kortrapporten som är ganska snygg med bilder och förklarar i princip samma som vi har pratat om idag, men där ni har det, kunna ladda hem det och kanske visa för andra och skicka vidare till andra som ni vill inspirera. Så vi tackar för idag och hoppas att ni får en fortsatt bra dag. Hej så länge!